Vi står här med tränaren för Sollentuna och bakom honom ser vi en resultattavla som är släckt. Men det var väldigt många siffror. 8-3 blev det, va? Stämmer bra. Och vad har du att säga om den här prestationen? Det är bra, det är en tuff match. Det är ju en liten seriefinal. Vi kommer ut rätt starkt och ska inte säga köra över dem, men vi har ju ändå 4 i första. Bra utdelning. Vinner skotten med 23-8 tror jag. Sen kommer de i kapp, får lite syre, gör 4-2 på oss, sen stänger vi perioden med 3 snabba, snygga mål. Och sista spelar vi av. Ja, rätt enkelt. Det känns som att ni har vittring här nu på ettan. Ni ligger, halva den här serien har gått och ni leder. Det är väl lite överraskande för oss tycker jag, men det är inte för dig kanske. Sagt hela tiden att de som släpper in minst mål kommer att vinna serien. Det är det handlar om, och vi har jobbat successivt för varje serie vi har spelat i år med att utveckla det så det passar in. Men vi får se, det är 5 matcher kvar. Det är tungt jobb. Värmdö verkar ha vaknat. Vallentuna tar sina poäng, de är tunga att komma in på. Tumba är inget dåligt lag, de kommer lite snett in i den här matchen. Precis. Nynäs har en line som är de på G, så vinner de sina matcher också. Det är väl Bålsta som har haft lite svårt i serien. Ja, det blir riktigt, riktigt spännande framöver. Och vi lär synas igen nu. Det hoppas jag. Hej. Kanon, tack. Ja, grabbar. 8-3, det låter ju ganska bra. Men varför var just ditt mål snyggast? För att det var otagbart. Det var prettiest today. Ja, mitt var ju nog snedast för Tumba backen passar riktigt bra pass. Får jag säga så? Ja, det får du säga. Jag har ingen aning att jag tacklar ner en kille först och sen styr ner den. Ja, och jag hade en av bröderna Stråle som passade fel. Och sen var det coast to coast och mål. Johan Fredriksson, du är ju en gammal Revi från Järfälla skulle jag vilja säga. Och nu har du varit ute på turné några år, va? Nere i Lund, var det så? Ja, det stämmer. Varför då höll jag på att säga? På grund av plugg. Jaha. Så jag har varit ute och pluggat och sen så, nu har jag bestämt mig att flytta hem och då blir det sådant tur. Och så tar du med en skåning hit också, eller kanske fler till och med? Ja, 2 stycken, och sen är det Stockholm också, Edvin Berg också. Och sen har vi sydöster. Och hur är det att bo i Stockholm då? Ja, det är lite annorlunda från Skåne. Ja. Trafiken är väl mest påtaglig annars. Annars är det väldigt roligt. Ja. Spar okay. Mycket. Och vi trivdes på läktarna när vi tittade på dig, för att du var en jävla hårding helt enkelt och for runt och tacklade på allt som rörde sig. Är det din spelstil med andra ord? Ja, det kan man ju säga. Det har det alltid varit. Jag tycker hockey är en kampsport. Jag gillar det fysiska med och sen blandar in lite annat till det. Ja, och du gillar att latcha med pucken såg jag också. Det var några vimsiga tumbaspelare där ett tag. Ja, det händer ibland. Ibland så händer. 2 mål? Ja, 2 mål idag. Så igen. Johan, du vill inte vara sämre. 2 mål. Man riktigt stänker upp i Krödland där såg jag. Ja, den satt bra. Den andra, ja, nu var det mest tur. Den såg billig ut om ja, man ska vara. Ja, det var bra att passa och sen så var det bara skjuta direkt. Men du, vad säger du om... Fan, ni leder serien efter halva. Ja, det har gått bra. Rulla på. Det gäller att fortsätta. Det är 5 matcher kvar. Man är bara tänka någonting. Ettan, hallå? Nej, det är långt kvar. Alltså, det är 5 matcher kvar. Vi har spelat bra första gången, men nu ska vi möta. Vi har Nynäs borta på, vet du, på söndag. Det blir jävligt tufft. De är bra. Hur högt har du spelat i seriesystemen? Nej, det har varit en snabb vistelse i ettan nere i södra. Men det var ett tag sedan och då, jag är inte så stort byggd direkt och då jag var rätt liten då, så det blev rätt snabbt. Ja, okay. Sen så fick man väl ta ett steg ner. Men du passar nog alldeles utmärkt i Division 1 nu för tiden tror jag. Tycker det var kul att kolla på den här matchen och jag hoppas det går bra i framtiden. Ja, tack. Hej.